Vad är en robot? En robot är en maskin som är utrustad med en mekanisk kropp. En kropp som kan röras med hjälp av motorer och en dator. Precis som en bil. En robot är utrustad med sensorer. Och sensorer motsvarar människans sinnen. Synen. Hörseln. Luktsinnet. På samma sätt som vi människor inhämtar information om omvärlden genom att använda våra sinnen, så kan en robot inhämta information om sin omvärld och om oss genom att använda sina sensorer. Information från olika sensorer behandlas av en dator. Och vi robotforskare, vår forskning handlar om att utveckla programvara som gör att robotar kan behandla sensorinformation och ta intelligenta beslut. Det här med sinnen och sensorer, det är ibland svårt att förstå. Våra ögon inhämtar den visuella informationen och den behandlas i vår hjärna. På samma sätt kan en robot använda sig av kameror, en eller fler. En robot kan inhämta information om sin omvärld och en dator kan tolka bildinformationen. Programvaran kan tolka och säga huruvida en bild eller en videosekvens innehåller människor. Hur många människor det är, vad de håller på med, vilka människor det är, eller hur många äpplen finns i bilden och vad de har för färg. Men vi kan inte använda bilden för att säga någonting om människans vikt. Eller hur mycket ett äpple väger. För det behöver vi andra typer av sensorer. En kraftsensor till exempel kan mäta hur mycket väger ett äpple. Och det kan ingen människa göra med sina sensorer. Eller våra sinnen. För vi har inte sådana sensorer. Så det är en viktig sak. Vi kan utrusta robotar med sinnen eller sensorer vi människor inte har. Vi människor integrerar också våra sinnen. Eller hjärnan gör det. Samtidigt använder vi bildinformation och vår hörsel. När man ska passera över gatan så kan vi till exempel genom att titta och lyssna på hur en bil rör sig beräkna hur lång tid det tar för bilen att komma förbi. På samma sätt kan robotar integrera massor med olika typer av sensorer och ta mer intelligenta beslut och svara på svåra frågor. Robotar kan till exempel mäta avstånd och storlek. Och det kan vi människor inte göra. Det betyder att robotar kanske kan besvara frågor som vi människor inte kan svara på. Liksom en miniräknare så kan robotens dator också räkna snabbare än våra hjärnor kan. Det är en till faktor som gör att maskiner kanske kan göra saker vi människor inte kan göra.
Det här är alltså min benprotes. Eller mitt robotben som mina syskonbarn kallar det. Farbror Nisse med robotbenet. Och jag är en hit på alla deras barnkalas. För jag kan nämligen göra så här. Att vara en cyborg, att ha en knäled gjord i Tyskland, en fot från Amerika och kosmetik gjord i Bergshamra. Ja, jag känner mig ganska så internationell faktiskt. Ett par gånger i veckan så måste jag ladda upp benet, för det sitter nämligen en liten dator i den. Och datorn är ansluten till ett antal sensorer som håller reda på var min fot är någonstans. Den anpassar sig efter min fart framåt, den som vänsterfoten med det riktiga benet talar om att jag ska göra. Och går jag ner för en lutande sluttning så ökar den motståndet, så den hjälper till att jag inte faller framåt. Varje gång som jag får en ny knäled, en ny fot, eller jag måste byta en ny liten skruv, eller jag får ny kosmetik, så klappar jag om den nya delen och säger hej. Välkommen till mig. Det är du och jag nu. Det är du och jag. Forskningen går framåt. Vi och andra utvecklar olika typer av kognitiva system, proteser, artificiella biokompatibla proteser som gör att vi kan förbättra våra kroppar. Och vi blir ju så glada att den möjligheten finns när den behövs. Och det är ju så lätt att tänka så här. Ja, men om jag har förlorat min hand eller mitt ben i någon olycka, jag vill ha min förmåga tillbaka. Att återuppta förmågan genom att använda sig av en artificiell del, det är väl okej. Okay. Det tycker vi väl alla. Och speciellt om det gäller våra barn. De ska få tillbaka den förmågan. Eller kanske försöka få en förmåga som de aldrig haft. Är det okej? Okay? Är det okej att förbättra kroppen med en artificiell del? Eller få oss att ha någon förmåga som vi aldrig haft? Alltså förbättra kroppen artificiellt. Förhöja någon förmåga. Bli starkare. Hoppa högre. Är det okej? Nej, tycker de flesta. Det är inte okej. Det är inte okej att förbättra kroppen. Med plastikkirurgi då? Som gör att vi kanske kan se bättre ut, annorlunda. Vi kan bli mer attraktiva. Få jobb som vi inte kunde ha fått innan. Är det okej? Okay? Ja, vi har tillåtit det i alla fall. Och till och med tillåtit det på våra barn. Och hur ska vi nu tänka framåt? Hur ska vi säga vad som är rätt eller fel? Det är okej att bli vackrare men inte starkare. Är det etiskt? Är det moraliskt? Min forskning då? Vad handlar det om? Ja, min forskning handlar ju väldigt mycket om att förstå sig på hur vi människor använder oss av våra händer. Och händer är viktiga. Som jag sa, om vi inte hade några händer, hur skulle världen runt omkring oss se ut? Skulle vi ha instrument? Skulle vi ha bestick? Hur skulle vi skriva? Hur skulle vi skapa konst? Och det är fin motoriken i händerna och vår hud som ger oss den förmågan. Men de flesta robotar idag, de har inte den förmågan. De har inte lika många frihetsgrader och inte huden. Och forskningen handlar om att hitta metoder som gör att vi kan bygga system som är lika effektiva, som kan göra saker
i våra miljöer, kanske inte på samma sätt, men kan uppnå samma resultat, men kanske på ett annat sätt. Genom att studera människan och människans interaktion med omvärlden så kan vi också förstå oss bättre på, ja, men vilka fingrar egentligen behöver vi? Skulle vi kunna göra all det vi gör med bara, jag vet inte, 4 eller 3? Kunskapen om det kan hjälpa oss att skapa modeller för att bygga bättre artificiella händer. Så allt är kopplat. Men jag kan inte sluta att tänka, är allt det vi gör rätt? Vad är en kropp? Vad är mänskligt? Vad är det vi slutar och det andra börjar? I egenskap av en civilingenjör inom medicinsk teknik har jag kunnat utforska den här frågan. Jag har forskat inom avancerad protesteknik, alltså artificiella kroppsdelar. Det här passar mig ganska väl eftersom jag är bäraren av en av världens mest avancerade underarmsproteser. Den styrs med hjälp av 2 stycken elektroder som sitter på min underarm. Den läser av den elektriska aktiviteten som bildas när man spänner musklerna. Och från det så kan den bestämma fram enklare kontrollmönster så att jag kan öppna, stänga samt byta mellan förbestämda lägen. Så som till exempel ett enkelt nypgrepp. Så vad är en kropp? Vad är mänskligt? De flesta ser en protes som någonting dött, någonting sterilt, ett enkelt hjälpmedel. Men för mig så är det mycket mer än så. För mig är en del hur jag uttrycker mig. Hur jag är, hur jag beter mig. Den är en del av min kroppsuppfattning. Enkelt, den är en del av min kropp. Fler och fler protesbärare väljer att gå bortom den klassiska normen av en mänsklig kropp. Fler väljer att välja en protes som representerar dem. För vad vårt handikapp ger oss är ett vakuum. Ett vakuum som vi kan fylla med ett uttryck av oss. Där våra kroppar blir en extension och ett normbrytande verktyg i det offentliga rummet. Vi tar bokstavligt talat saken i egna händer. Så vad är en kropp? Vad är mänskligt? Det här är svåra frågor och jag tror inte att det finns ett enkelt svar på dem. Desto mer tekniken utvecklas, desto svårare kommer det här bli att svara på dessutom. Istället för att fråga, vad är en kropp? Kanske vi ska fråga, vad är en kropp för oss? Vad är en kropp för mig? Vad är en kropp för er? En sak är säker. Robotar kommer att fortsätta att utvecklas. Och AI likaså. Och vi kan alla hoppas att det är för de bra anledningarna. Som de 2 som vi just har lyssnat på. Och att i framtiden vi kommer att fortsätta ha robotar som gör saker vi människor inte bör göra. Inte ska göra. Som underlättar våra dagliga liv. Som underlättar kanske även kommunikationen med andra människor. Kunskap och vetenskap är viktigt. Och den diskussionen måste höjas i samhället. Vi måste ju kunna prata om vad som och hur vi ska utbildas till. Och det är svårt och det hinner vi inte med. Så hur får vi pusslet att funka? Jag tror på robotar. Jag tror på maskiner som hjälper oss, som förhöjer, underlättar, samarbetar med oss. I samarbete med människan lär sig mer om människan. Om vi någonsin kommer att skapa robotar som har vår intelligens, samma sätt som vi att interagera med varandra och omvärlden, det vet vi inte. Inte än i alla fall. Robotar som har känslor eller som vi bara accepterar och tycker har känslor.
Det vet vi inte. Inte än i alla fall. Robotar är bara ett exempel på system som kan hjälpa oss att få syn på oss själva och på varandra. Ett exempel på system som kan underlätta kommunikationen mellan människor. Och vem vet, kanske också göra oss bättre medmänniskor.